21 och 22. Sen kommer 23. När man räknar åt rätt håll. Nu har du guldskulen. Testing the Sennheiser. Vad är det där? Sennheiser E 901. Och med mot, vilken är det då? Just det, Beta 91. Ja, okej. Okay. Då skulle jag vilja prata med honom lite grann. Ja, han är inte. Han har inte kommit. Ja, det vill jag. Jag vill fan tejpa först. Mm. Att du ska göra något med det jag gör sen också. Man måste spela på ett visst sätt så att det går liksom att koppla på liksom. Ja, precis. Thank you.
Det här kanske rent av... Chopper! Ja, nu kommer det bli confessor meets... jag vet inte vad. När du bad mig spela den där, efter ett tag så märkte jag att jag, det blev liksom, det blev bara att jag spelade en massa alternativ figurer som gjorde att det blev liksom. Då sket jag i, alltså det är sådana figurer som egentligen inte passar att spela så liksom. Lite kraschiga grejer kommer också.